Idag inleds rättegången mot en 23-årig man som misstänks ha mördat 17-åriga Vilma Andersson i Uddevalla i november förra året. Mannen nekar, bara en del av Vilmas kropp har återfunnits, men åklagaren säger sig ha starka bevis. Och på plats i Uddevalla tingsrätt för att bevaka den här rättegången har vi Johanna Rapp, Aftonbladets reporter. Johanna, vi vet att det har varit en lång polisutredning, man har hållit över 700 förhör. Vad blir mest intressant denna första rättegångsdag? Ja, här under den första dagen så kommer ju åklagaren att komma med sin sakframställan och presentera vad han menar det som har hänt och berätta sin bild av det hela. Och sen först längre fram under dag två så ska försvaret komma med sin plädering istället. Men det som kommer bli intressant här idag är ju just att få höra vad åklagaren menar har hänt. Och det är ju så att man har hittat blod, man har hittat blodstänk i den här lägenheten där åklagaren menar att mordet ägt rum. Däremot har man ju ingen dödsorsaken. Den här lägenheten där mordet ska ägt rum tillhör ju den åtalade mannen, alltså ex-pojkvännen till Vilma Andersson. Han nekar till brott och du nämner att bevisningen är stark mot honom. Vad har han sagt under förhören? I de allra flesta förhören har han inte velat kommentera någonting. Han har i stort sett sagt nej eller inga kommentarer. I det sista förhöret så började han prata mer och berätta mer. Han har även pratat lite under häktningsförhandlingarna. Han har ju påstått att den här kroppsdelen som hittats i lägenheten, att det är någon annan som har placerat den där. Att någon har gjort det som en slags hämnd mot honom. Men han själv har ingenting med det här att göra, menar han. Vad han kommer komma, om han kommer komma med någon ny förklaring här under rättegången återstår ju att se, och det kommer vi få se här också längre fram när han kommer att förhöras. Vad är känt om hans psykiska tillstånd? Ja, vi vet att under tiden så har den här, just nu vet vi enligt uppgifter till oss på Aftonbladet, att han har sekundbevakning, den här mannen, från häktets sida, just för att man vill hålla koll på honom inför den här rättegången. Och vad vi förstår så har det varit en stor påfrestning inför den här rättegången. Och mer, vi vet att det här har varit ett mycket uppmärksammat fall. Det är många som har följt det i olika medier. Hur ser det ut i tingsrätten den här morgonen? Hur ser bevakningen ut? Ja, nu börjar olika journalister att strömma in, och det är även en del allmänhet på plats här. Sådana som bland annat har hjälpt till i sökandet efter Vilmas kropp under tiden som det här pågår, och många är såklart engagerade. Det är också så att hela coronasituationen försvårar ju också. Det gör att inte lika många kan vara på plats. Vi kommer vara tvungna att hålla mycket större avstånd mellan varandra inne i rättssalen, men man har även en extra åhörarsal här där både medier och lite allmänhet kommer kunna sitta och följa den här rättegången på videolänk. Och så brukar det ske vid lite större uppmärksamma rättegångar, till exempel Peter Madsen-rättegången som vi hade. Då var ju också en åhörarsal just extra för journalister, eftersom det just var ett stort intresse. Johanna Rapp, tack så mycket. Vi följer dig under denna första rättegångsdag. Och vi ska ta oss tillbaka till november 2019 när Vilma Andersson försvann. Det är den 17 november som hon först anmäls försvunnen. 3 dagar efter att hon senast sågs i livet och hade kontakt med sina anhöriga. En stor polisinsats inleds därefter och många frivilliga deltar i det här sökarbetet som inriktar sig på Uddevalla med omnejd. Bland annat så hittar man skor och glasögon som kan ha en koppling till Vilmas försvinnande. Den 19 november så både grips och anhålls Vilmas före detta pojkvän, och bara några dagar senare så häktas han, och det är på samma misstanke. Han är alltså misstänkt för mord. På sannolika skäl häktas han, det är den högre misstankegraden. Men polisen har fortfarande inte återfunnit Vilma förrän man en vecka senare gör ett avgörande fynd. Den 29 november så uppger polisen att de har hittat en kroppsdel tillhörande Vilma Andersson i ex-pojkvännens bostad.
Polisutredningen fortsätter under hösten. Dagen före julafton så visar en sinnesundersökning att den här nu åtalade mannen kan ha lidit av en allvarlig psykisk störning vid tillfället då Vilma försvann. Och sen dess så har man alltså fortsatt med sin utredning från polisens håll och hållit över 700 förhör fram tills att man nått fram till att åtal kunde väckas den 13 maj 2020. Då ex-pojkvännen, den nu 23-årige mannen, åtalas för mord och för brott mot griftefriden. Och i samband med att åtal väcktes så blev också förundersökningen offentlig. Det har gjort att journalister har fått en klarare bild av bevisläget. Vi vet att kammaråklagare Jim Westerberg anser att bevisläget är gott. Och från Aftonbladets sida så har vår nyhetskolumnist Oisin Cantwell satt sig in i hur det ser ut. Vi kan lyssna på vad han säger om bevisningen. Jag bedömer det som att bevisningen är väldigt god. Det kanske viktigaste beviset är att en kroppsdel, faktiskt huvudet, hittades inlindat i en resväska hemma hos den tilltalade. Och han har inte haft någon bra förklaring till att det här huvudet har hamnat där. Han hävdar att någon har placerat det där för att sätta fast honom. Men han har inte kunnat närmare förklara vad det ska handla om. Och jag tror att det kommer bli svårt att övertyga rätten om att någon annan skulle placera huvudet där. Sen finns det ju andra bevis också. Blodstänket är av en art att analyser har visat att det har funnits våld med bilden innan döden. Grannar har hört kvinnoskrik från lägenheten och så vidare. Så det finns sammantaget en god indiciekedja. Hur påverkas rättegången och bevisningen av att Vilmas kropp ännu inte har hittats? Där har vi åklagarens svaghet. Utan kropp, ingen dödsorsak. Och utan dödsorsak så kan man ju inte heller fastslå att ett mord verkligen har skett. Nu finns det dock i svensk juridisk tradition, i svensk rättshistoria, exempel på att det har gått att fälla till ansvar även utan kropp. Så det är ju inte omöjligt. I det här fallet är det också så att det finns spår av våld på huvudet från innan Vilma dog. Och det kommer också bli väldigt användbart för åklagaren i det här målet. Vad åklagaren yrkar på straff, det återstår att se. Det gör åklagaren först i samband med slutpläderingar i slutet på rättegången. Jag skulle ju inte alls bli förvånad om åklagaren yrkar på livstidsfängelse för det här mordet. Vi ska i och för sig också komma ihåg att den här personen kommer med all sannolikhet genomgå en rättspsykiatrisk utredning. Så det kan ju bli sluten vård i slutändan och inte ens fängelse. Och domen faller, alltså först ska vi ta oss igenom rättegången och sen 2 veckor efter rättegång ungefär brukar domfalla. Oisin Cantwell alltså om eventuell straffpåföljd och om hur bevisningen ser ut. Rättegångens första dag är denna tisdag. Vi följer den här på aftonbladet.se där du kan hålla dig uppdaterad om hur det går i Uddevalla tingsrätt idag. Nu tackar jag så länge.